Välkomna till dagens sändning. Med oss på länk har vi Ulf Hannelius, VD för Diamyd Medical, och Anders Essen Möller som är bolagets styrelseordförande och grundare. Välkomna till dagens sändning. Med oss på länk har vi kommer att prata om bolagets strategi och den pågående fas 3-studien och de nyligen genomförda emissionerna. Så varmt välkomna till oss här idag. Vi börjar med att presentera er deltagare och säger Ulf Hannelius, vill du ta oss tillbaka till när bolaget startade, Anders? Det var din dotter som insjuknade i diabetes typ 1. Skulle du vilja återgå till den tiden för 30 år sedan? Vad var det som du såg då? Vad ville du förändra? Tack Linda, gärna. Innan jag börjar skulle jag kanske bara passa på, du nämnde emissionen, jag skulle kanske passa på att tacka faktiskt 18 000 aktieägare för att de liksom har varit med på den här emissionen, och plus några nya aktieägare och vår fina organisation som är helt fantastisk, som har lyckats med det här. Det är ju verkligen roligt. Ska jag gå tillbaka till 30 år tillbaka så får vi se vad jag kommer ihåg, men det var ju så att min dotter My fick typ 1 diabetes, det är därför bolaget heter Diamyd, och jag reste då runt för att hitta någon typ av botemedel, och bland annat så åkte jag runt till Japan på en sån här diabeteskonferens och träffade med professor Åke Lernmark som hintade att jag skulle ta kontakt med professor Don Kaufman, University of California. Jag åkte dit och han hade just lyckats förbättra diabetes hos möss med sin GAD-molekyl, så vi licensierade snabbt den teknologin för $1 miljon tror jag det kostade, vilket var mycket pengar då för 30 år sedan. Och sen åkte jag till University of Florida och licensierade ett patent av Mark Atkinson, och de hade kommit på ungefär samma saker samtidigt, och de låg ju också i, kan man säga, viss fejd med varandra, och vem som var first to invent, så att det gick upp i rätten faktiskt, och man kom fram till man kom i alla fall fram till att patentet fick en väldigt lång livstid. Så att, det har varit en väldigt kul utveckling. Och vart den här fascinerande starten tog dig och bolaget ska vi prata mer om. Och Ulf, du kom in som VD under en period av omställning för bolaget. Vad var det du såg för potential i Diamyd Medical och hur har du valt att leda bolaget? Precis, jag kom ju in ganska kort efter att man då hade gjort en fas 3 och då uppnådde man inte primära effektmåttet i den fas 3. Man hade ju ingått ett partnerskap med en av de största läkemedelsjättarna, Johnson & Johnson. Och det var väl en av dem som jag såg dels, alltså att då hade ju en av de största läkemedelsbolagen i världen validerat potentialen i projektet. Så det var ju en extern validering redan. Här finns det någonting verkligen stort medicinskt behov och såklart mycket pengar att tjäna också. Och sen var det ju även typ 1 diabetes som sig, att det är ju en av de vanligaste autoimmuna sjukdomarna i världen, men som egentligen saknar totalt någon typ av sjukdomsmodifierande behandlingar. Så, och sen som Anders var inne på, syftet bakom bolaget, det är inte bara ett bolag som har grundats av kommersiella syften, det finns ett syfte att verkligen bota sjukdomen, så det var väl de komponenterna som tilltalar mig. Och hur har din strategi för ledarskapet varit? När jag kom in så var det ju viktigt, efter att man då har misslyckats i en fas 3, att man både skapar ett förtroende tillbaka att man får ett förtroende från aktieägarna att kunna vidareutveckla bolaget, och internt också att kunna skapa ett fokus för att verkligen gå från ett sådant misslyckande. Sen hade man flera stycken mindre studier på gång, men att välja riktningen, välja ett fokus, vad är vår väg till marknad nu. Så det är både det här förtroendet från aktieägare, förtroendet från potentiella partners och ett tydligt fokus internt för att kunna gå i riktning. Så det var det som var viktigt. Tack. Och det händer ju väldigt mycket i Diamyd Medical just nu, men innan vi går in och betar av område för område så tar vi en kort
genomgång bara av Ulf. Berätta, vad är det ni utvecklar och varför tror ni att er behandling av typ 1-diabetes är så unik? Det är som sagt då läkemedel mot typ 1-diabetes, och typ 1-diabetes är den autoimmuna formen av diabetes. Och det är inte bara symptombehandling, utan det här handlar om verkligen vi utvecklar läkemedel som förändrar sjukdomen i grunden. Så vi vill programmera om immunsystemet på ett sådant sätt att vi liksom bromsar in, i bästa fall totalt stannar upp hela sjukdomsutvecklingen. Och det i sig skulle vara mycket unikt och mindre revolution för hela området. Och just vårt läkemedel, förutom att vi har enda läkemedel nu som finns i fas 3-utveckling i hela världen, det vill säga sista steget innan förhoppningsvis då marknadsgodkännande. Men också vårt läkemedel är en så kallad antigenspecifik immunoterapi, och det är något som inte för jättelänge sedan ännu inom forskningsfältet brukade kallas för the holy grail eller heliga graalen. Om man kan skapa antigenspecifik tolerans skulle det vara liksom den ultimata. Och nu är det faktiskt nära att kunna göra det, så det gör oss det mycket unikt. Ja. Tack. Om vi tittar på nyheter. Ni har nyligen genomfört först en företrädesemission och sen direkt efter det en riktad emission, och tillsammans tillfördes bolaget över 265 miljoner kronor. Vill du berätta hur ni ska använda de här pengarna? Absolut, och jag vill också börja, precis som Anders sa i början, för först att tacka alla aktieägare som har varit med på det här. Det är en ganska otrolig bedrift, måste jag säga, i den marknad som vi befinner oss just nu. Det är att kunna göra en övertecknad företrädesemission. Det hade vi aldrig trott på, så det får vi verkligen tacka våra aktieägare för. Och pengarna som har kommit in nu, det kommer att ta oss förbi avläsningen som vi förväntar oss i mars nästa år, då vi gör en tidigare avläsning i fas 3, och pengarna kommer att gå till då, såklart att driva studien, att fortsätta sätta vår tillverkningsfacilitet i Umeå på plats, som ju syftet är för kommersiell tillverkning, och även då alla förberedelser inför den här tidigare avläsningen och en potentiell då precis marknadsansökan som följer därpå. En följd av den här riktade emissionen var att ni valde att ta in nya investerare i bolaget. Till exempel för att nämna några, familjen Edlund och Venture Sarl. Vad betyder det här för er ägarstruktur och kanske även för er strategi? Ja, det betyder faktiskt väldigt mycket. Alltså jag vet inte, det är väl en 2% ägardel eller någonting sånt som blir kanske mer. Jag har inte räknat ut det riktigt, men familjen är ju väldigt välkommen. De fokuserar en del på biotech och tror att de är långsiktiga. Jag talade med deras vd, alltså Sarls ledare Murley, och hon verkar väldigt positiv. Så att det är kul. Och vi hoppas att vi ska kunna använda de pengarna för att ha lite i kassan när vi diskuterar med större farma. Det kan vara bra att visa dem att det finns, att vi inte är trängda i våra diskussioner. Plus att vi ska kunna gå ut kanske till de andra 40-50% som vårt diabetes liksom inte passar till. Vår medicin passar ju till en viss gen, det vill säga 40% av de som har diabetes. Så finns det en annan grupp som också är 40-50%, och där vi också har patent som vi skulle kunna sätta igång ett projekt där. Spännande. Och hur långt räcker det här kapitalet? Det är ju en relevant fråga i den här typen av utvecklingsbolag. Ulf, ser du att det kan finnas ytterligare kapitalbehov innan ett eventuellt marknadsgodkännande? Precis, jag svarar ju dels på det här. Så det här tar ju förbi den tidigare avläsningen nu som vi förväntar oss i mars nästa år. Så det är ju extremt viktigt att nu har vi de resurserna som behövs för att göra de förberedelserna inför avläsningen. Sen resurser inför marknadsgodkännande, det är ju mycket jobb innan, alltså att både skicka in och förbereda marknaden, så skicka in det och såklart förbereda sig inför kommersialisering. Här är ju vårt största fokus då, precis som Anders var inne på, att hitta partnerskap med större läkemedelsbolag, så att det skulle vara syftet att kunna finansiera liksom den delen. Samtidigt ska man ju alltid ha möjlighet att gå hela vägen själv.
Och vi säger att vi är ett mycket intressant investment case här nu, men då skulle det vara större långsiktiga ägare som kommer in för att finansiera kommersialiseringsdelen också. Så båda möjligheterna finns, men fokus ligger på partnerskap. Okej. Ni pratar om att delar av pengarna kommer gå till den här anläggningen i Umeå som ni har. Då, hur viktig är den här anläggningen för er strategi och den här GMP-certifieringen? Hur går den processen framåt? Precis. Anläggningen är ju helt central för både för marknadsansökan och kommersialisering, för att anläggningen i Umeå, syftet där är att man ska då ta fram den aktiva komponenten för vårt läkemedel för kommersiellt bruk. Så därför är den central i vår strategi inför marknad. Och där har vi ju tillverkat storskaligt. Vi har ju ganska nyligen uppdaterat också kring Umeå vad som har gjorts och vad som är på gång där. Och en av de stora milstolparna i år som vi siktar på är att ha en GMP-certifierad, det vill säga att alla kvalitetssystem, rutiner och sånt är på plats i faciliteten att kunna tillverka då enligt god tillverkningssed, vilket är en viktig milstolpe och gör att faciliteten kan stå på egna ben också. Så det siktar vi på. Och det är ett delmål på vägen till en fullständig marknadsansökan också då för USA. Okay. Men kan jag fråga dig, Anders, den här anläggningen i Umeå, finns det andra affärsmöjligheter förutom att producera för egen användning så att säga? Det finns naturligtvis massor med andra affärsmöjligheter. Det finns beredskap för Sverige om det skulle bli en ny pandemi. Man kan snabbt ta fram någon ny molekyl. Och det finns ju många firmor i Sverige och i Umeå som kanske är i behov av lite hjälp med sin egen produktion. Så att det finns mycket. Spännande. Innan vi går vidare så vill jag bara påminna om att ni som tittar får jättegärna ställa frågor i chatten. Jag ser att det redan har kommit in några frågor. Tack för det. Vi kommer att ta dem i slutet av sändningen. Nu ska vi titta vidare på forskningen, men vi börjar med en lite jobbig tillbakablick. Ulf, de som har följt bolaget länge minns kanske hur det var 2011 då en tidigare fas 3-studie med samma läkemedelskandidat inte nådde sitt primära mål och det blev en kraftig ras på börsen för er aktie. Vad är det som är annorlunda idag och varför ser ni inte samma risk? Precis, med ett enda ord så handlar det om genetiken då. Det som vi inte visste då för 15 år sedan var att beroende på patientens genetiska profil så svarar man eller svarar man inte på vår behandling. Och det är någonting som vi då har kunnat gå tillbaka i alla våra data i bolaget, gjort analys och ser att med rätt genetisk profil så har man hög sannolikhet att svara. Och det är den stora skillnaden från före fas 3. Nu väljer vi ut patienter baserat på genetiken. Så ni selekterar patientgrupperna mer? Och det är det som kallas precisionsmedicin idag. Just det. Diamyd, ni har ju erhållit det som kallas Fast Track Designation eller snabbspåret av FDA, den amerikanska myndigheten som godkänner läkemedel. Hur påverkar det här snabbspåret er regulatoriska strategi och tidslinjen som ni ska ta er igenom mot ett eventuellt marknadsgodkännande? Precis. Jag kan säga att Fast Track det är någonting som amerikanska läkemedelsmyndigheten ger till program var man ser att myndigheten ser att det finns ett stort medicinskt behov. Och att man då ser att man utvecklar ett lovande läkemedel som man då vill skynda på så att det skulle komma så snabbt som möjligt till patientens nytta. Den här Fast Track-statusen gav ju oss redan förra året. Det öppnar upp möjligheten att ta en diskussion med FDA om en så kallat accelererat godkännande. Vad vi fick tummen upp som första bolag någonsin, ett historiskt beslut av FDA, att vi kan gå för ett accelererat godkännande förfarande i USA. Så det är där redan den statusen gäller. Precis, så vad innebär det för er? Och det ger ju alltså att vi nu kan göra en avläsning om mindre än ett år. Alltså vi behöver inte göra avläsning i slutet av studien utan vi kan göra det när studien har gått ungefär halvvägs. Och då kommer vi potentiellt sett betydligt snabbare till marknaden än om vi behöver vänta på slutresultat. Så det betyder mycket. Och det är en stor också kvalitetsstämpel som syns utåt att man får ett sådant här snabbspårstatus.
Just det. Och ni befinner er nu i fas 3 och fas 3-studion heter Diagnode 3 och den är ju såklart oerhört central. Hur fortlöper rekryteringen av patienter till den här studien och när förväntar ni er att kunna presentera resultat och visa upp någonting för marknaden? Precis. Rekryteringen fortgår bra. Vi har ju nyligen uppdaterat, vi har över 220 patienter inne randomiserade i studien. Vi siktar på ungefär 300 patienter och då är målet att ha den fullrekryterad i år, så det är också en viktig operationell milestone som vi siktar på i år. Sen som jag sa tidigare så förväntar vi att få resultat nu redan i mars nästa år från den här tidigare avläsningen som FDA har gett oss möjlighet att göra. Så resultat kommer ju i närtid kan man säga, vilket är viktigt. Och med goda resultat då, om mindre än ett år, så lägger det grunden för en accelererad marknadsansökan i USA. Mm. Om vi blickar ytterligare lite längre framåt, vad är den långsiktiga affärsmodellen? Man kan ju välja lite olika scenarier här. Ser ni partnerskap, försäljning eller är det egen kommersiell organisation som ska ta det här potentiella läkemedlet till marknaden? Ja, det är en fråga som man inte vet Nej. hur det går. Kan du säga någonting om det? Vi håller ju, partner diskuterar vi ju med hela tiden. Det gäller att få ett bra bud. Samtidigt så förbereder vi oss för en kommersiell egen organisation. Vi kan ju inte veta vad som händer och båda alternativen är naturligtvis bra. Mm. Och om vi kollar på vad vi kan bedöma som sannolikt, skulle ni vilja skissa på vad är det för potentiella milstolpar som investerare kan förvänta sig inom 6-12 månaders tid? Vill du börja? Ulf, alltså milstolpen är ju avläsningen i mars nästa år och så är det ju GMP-produktionen, eller hur Ulf? Precis, det är alltså resultaten är ju allra största i mars, om mindre än ett år, avläsning i fas 3. I år siktar vi på GMP-certifiering i Umeå, vår tillverkningsfacilitet, och en fullrekryterad fas 3, vilket är viktigt för det håller ihop med FDAs möjlighet att ge accelererad godkännande, så vill de ju också se att man kan avsluta sin fas 3. Så det är kanske de 3 stora milstolparna som är nu på gång och det är ju bara inom ett år allt det här ska hända, så det är mycket ur ett investerarperspektiv. Klart har vi diskussioner på gång såklart med partners som Anders var inne på. Det var ju, vi kan aldrig lova någonting och veta någonting exakt, men det är ju ett stort fokus för oss. Det kan ske innan resultat eller det kan ske på basen av resultaten sen som kommer såklart. Och viktiga är påverka nu med fas 3-resultaten om mindre än ett år. Ja. Med positiva resultat då tar vi i princip bort den vetenskapliga risken totalt från fas 3-studien. Då är det helt annat läge. Ja. Och om vi blickar ännu lite längre fram på ett par års sikt, vad tror du att bolaget befinner sig då? Ja, då är nog bolaget väldigt stort. Okej. Alltså antingen så har vi ju licensierat ut, vilket inte betyder att vi behöver lägga ner bolaget. Men eller så har vi ett eget stort kommersiellt bolag med massor med dotterbolag. Okej, men min följdfråga på det då, vad ser du som de största väsentliga riskerna? Alltså funkar det nu i mars nästa år, då bedömer jag inte att det finns några risker. Okej, tack. Med den lite kaxiga inputen där så vill vi öppna upp för frågor från er tittare. Och vi har fått in en hel del frågor, vi ska beta av dem i tur och ordning här. Det finns en fråga till exempel från Peter som undrar, har ni en roadmap för den här fabriken eller anläggningen i Umeå som ni kan delge de hårt prövade aktieägarna? Vill du svara på den? Ja, precis. Interna roadmaps har vi absolut. Det är ju ganska tidslinjer och allting och alla aktiviteter som kan komma på plats både alltså inför, om man tänker då en BLA, en marknadsansökan. Sällan vi brukar tillge så liksom detaljerade grejer. Utan vi brukar ju gå ut med då, till exempel GMP-certifiering, det är ju en viktig hållpunkt på vägen. Så att man har en myndighet som kommer in och granskar faciliteten. Sen under en BLA då, en amerikansk marknadsansökan, då är det FDA, amerikanska läkemedelsmyndigheten, som kommer komma in och granska
medan vi nu satsar på att svenska myndigheten kommer in. Där är det ju viktigt då att en myndighet har granskat faciliteten, så att ITFD är den första myndigheten som kommer in och granskar, och då kommer att de känner sig mycket bekvämare än andra myndigheter här inne. Men att roadmaps, vi har ju såklart, allt hänger ihop i bolaget, alltså allt som ska komma på plats inför en marknadsansökan, det är inte bara Umeå, det är Umeå som tar fram proteinet, det ska formuleras till läkemedel, där finns det tidsvinner, sen ska vi på preklinik, klinik, allt hänger ihop, allt det här ska gå in i en marknadsansökan. Och där kommer vi att kommunicera vart efter såklart hur vi ser på tidsplanerna, men det viktiga är ju ändå resultaten och mindre än ett år, liksom, det är ju en helt avgörande. Ja. När börjar ni samla pengar för att spänna upp en säljorganisation? Jag antar att vi har ju inte riktigt satt ner foten där, men om det ändå går att svara på den frågan. Alltså säljorganisation, jag tror inte att det tar ett tag innan vi gör det. Jag tror att en egen säljorganisation, det beror ju på hur man säljer i olika länder, geografi, och det kan ju vara en licens som täcker liksom större delen av världen men inte Norden till exempel. Men det är inget svårt att sätta upp en säljorganisation. Och faktum är att marknaden i så fall är ju mest endokrinologer. Det är där man kommer och behandla patienterna. Så att, och de är inte så många, så att det är ganska lätt att nå det begränsade antalet läkare så att säga. Kan ni, apropå det här med avläsningen då, kan ni eventuellt påbörja er rolling review om ni blir tilldelade det innan avläsningen nästa år för att spara ytterligare tid till marknaden? Kan man till exempel tänka sig skicka in säkerhetsdatan och den icke-kliniska modulen? Ja, i teorin skulle man ju kunna det. Man ansöker ju om att få en rolling review, samtidigt också en sån priority review som finns med i det här möjligheten att vi har fast track. Sen är det där är ju en resursfråga för bolaget också, liksom att hur mycket mäktar vi av med allting som ska göras inför avläsningen. Så för att vara pragmatisk så är det ju viktigt att vi gör rätt typer av förberedelser inför avläsningen. Sen ser vi på resultaten. Och sen så vi hoppas och tror på positiva resultat, då därifrån då är det ju helt annat, att då satsar man verkligen och accelererar, för då, precis som Anders var inne, då har man ju tagit bort en stor del av risken. Så man måste tänka ganska pragmatiskt, för det är ganska mycket att göra, att börja förbereda för marknadsansökan. Det är extremt mycket jobb med bland allt annat som vi håller på med nu också. Yeah. Bedömer ni att burn-raten kommer att förändras? Kommer den vara oförändrad eller kommer den att öka nu i och med att ni liksom accelererar er verksamhet kanske? Jag skulle säga inför resultaten, nu har vi ju ett kapital som vi vet att vi kan göra en hel del förberedelser, så skulle jag säga att man kan förvänta sig en viss ökning, för vi har ju varit extremt fokuserade hittills just för att kunna göra bara det som vi måste kunna göra för att förbereda. Men nu har vi ju möjlighet, har vi fått resurser, och då ska vi använda resurser på rätt sätt. Samtidigt vill vi ju se till att det finns också pengar i kassan dagen vi gör ansökningar eller kommer med resultat, just för att sitta starka i förhandlingar med partners. Så en viss ökning kan man ju förvänta sig, men det är inget jättedrastiskt. Fråga angående emissionen här, i synnerhet den riktade emissionen. Hur seriösa och kort- eller långsiktiga är de nya storägarna i den här riktiga emissionen? Vi pratade ju lite grann om dem, att de är biotech-specialister. Jag kan ju inte prata för dem. Nej, men frågan som var jag har uppfattat det, som jag tror, så är de långsiktiga. Och de är biotech-inriktade, i alla fall delvis. Så att jag tror det är väldigt lyckad. Det är fantastiskt att få in en större ny aktieägare. Det får bli svaret på den frågan. Tillbaka till forskningen. När kan vi förvänta oss den första effektdatan av DIA-Precis-studien? Det är en bra fråga, och det vågar jag inte heller säga någonting om. Vi har ju nyligen gått ut och informerat om den första säkerhetsgranskningen, alltså när de 3 första patienterna har fått sina behandlingar. Det här är ju då en liten studie i barn och ungdomar som har risk att insjukna i typ 1-diabetes. Det är en öppen studie, vilket ger oss helt andra möjligheter att såklart titta på effektdata.
Men det är framförallt det här är ju en säkerhetsstudie och visa att vi ska kunna gå ner i ålder också. Så jag får hålla den frågan öppen. Du bollar den lite, tack. Ja. Jag vill påminna tittarna att vi kommer att ha sändningen igång några minuter till och försöka beta av så många frågor som möjligt. Så om du har mer frågor, skriv in dem så fort som möjligt så att vi inte missar någonting. Vi går vidare här. En fråga angående avläsningen igen. Vilka operativa och regulatoriska förberedelser har ni kvar att göra innan den här avläsningen? Finns det andra snabbspår som ni utvärderar och som kan vara lämpliga i dagsläget? Ulf? Vi har gjort det mesta ska jag säga inför, alltså vi har ju, och det har vi uppdaterat kring, vi har ju förankrat med FDA liksom hur avläsningen ska gå till så att vi inte på något sätt kompromissar studien. När man gör en satirig avläsning måste man göra det på rätt sätt. Man ska veta hur det görs, vem som är blindad, vem som blir oblindad, hur de oblindade personerna ska fortsätta därefter så att man inte smittar studien på något sätt. Så det mesta av det här är förankrat hos FDA. Och sen är det ju också förankrat och har diskussioner med vår säkerhetskommitté som kommer att vara också centrala i att först se resultaten innan vi ser resultaten, exakt hur de ska agera. Så det finns ju ändå detaljer på den nivån hur man ska liksom se till att dagen avläsningen görs ska allt göras exakt på rätt sätt liksom, och kommuniceras på rätt sätt så att man inte på något sätt förstör studien så att en myndighet har någon orsak att börja kritisera en i efterhand. Så mycket är den gjort, men det finns ändå liksom detaljer ändå att se till att det ska justeras. En fråga kring prissättningen. Har ni funderat någonting på vad kommer det kosta i Europa? Och som frågan fortsätter, jag misstänker att det är betydligt lägre pris än i USA. Kommentar på det? Jag tror nog att Ulf är bäst och jag vet ju vad Ulf tycker, men det är nog bäst att du svarar på det. Man får säga det själv. Ja, Ulf, vad säger du? Precis, vi har ju fokuserat på USA och vi har gjort marknadsanalyser i USA och intervjuer med metallare i USA. Så där vet vi att prissättningen kommer att ligga runt $150,000, även upp mot $240,000 beroende på fast resultaten. Och det ligger ju i linje med det ena läkemedlet som finns godkänt idag som har ungefär prissättning på $200,000. I Europa är det betydligt lägre priser, även om det nu faktiskt är mycket diskussioner på gång i Europa om hur man borde kanske möjligen justera europeiska prisbilden för att vara konkurrenskraftig med USA till exempel. Så vi får ju se där. Och i det fallet skulle det bli kanske dyrare i Europa. Men annars kanske man kan räkna med att det är halva priset eller något sånt här i Europa. Lite beroende på länder igen och liksom sjukvårdssystem och allt. Men det är ju USA man vill lansera i först, för det är där man kan tjäna upp till 80% av allt på läkemedel. Precis. Vi fortsätter med marknadsfrågor här. Hur balanserar ni med det här att å ena sidan nå marknaden snabbt och å andra sidan att optimera villkor, välja rätt partner för en global tillgång är frågan från en tittare. Ja, det är ju en bra fråga hur vi gör det. Det är ju, vi är ganska duktiga som bolag att vara ganska agila och pragmatiska och vi har jobbat, nu har vi fått resurser att kunna accelerera också, men det är ju alltid extremt viktigt att göra rätt aktiviteter i rätt tid. Så att det är ju diskussioner på gång med partners samtidigt som vi gör de förberedelser vi kan i bolaget inför en avläsning, och vi har gjort vissa marknadsanalyser också som en del av för kommersialiseringen egentligen, att börja se på marknaden och se om man skulle lansera det. Men exakt hur vi gör det är väl bara, det ligger i ryggraden och i kulturen i vårt bolag. Vi har ju gjort det ganska lång tid nu. Så att. Ja. Och en IR-fråga, hur är det ni som behöver stöta på för att få en återupptagen bevakning som pausades tidigare? Ett kort svar på den frågan. Ja, vad säger du, Ulf? Det handlar om Carnegie då, antar jag nu. Ja, just det. Ja, alltså vi är i kontakt med dem. Vi har ju en analys hos Carnegie som kanske snart nu blir den norska bank. Det kommer att slås ihop här. Men där kan jag säga att det kommer att komma uppdateringar helt snart. Så det kommer bli lite mer belysning, låter det som då. Ja. Tillbaks till forskningen. Hur lång tid tar det innan man når cirka 80% av de typ 1 diabetesdebutanter, betyder det va, som nämndes i början? Just det, och då handlar det ju om att, som också Anders var inne på, det här kunna bredda vår
plattform och liksom med ett annat antigen behandla de andra. Där är vi ju nu i planeringsfas. Syftet är att kunna planera så mycket vi kan, ska vi säga, inför avläsningen så kommer om ett år som med positiva resultat har vi ju då bevisat vårt koncept. Och då vill vi i alla fall kunna förbereda det programmet så att steget därifrån ska vara att kunna ta det så snabbt som möjligt in i klinik. Exakt hur snabbt det går, det ska jag inte svara på nu. Det viktiga är ju att vi ser inte, och det här har vi snackat med våra vetenskapliga advisors, det är ingen idé att spendera åratal i preklinik om du inte måste och försöka bota en mus igen. Det har gjorts. Vi vet att man kan göra det. Det viktigaste är att ta det så snabbt som möjligt in i klinik och börja lära sig i klinisk fas för exakt hur kommer sen den pivotala studien att se ut. Yeah. Så en viss tid kommer det att ta, men vi vill ju göra det så snabbt som möjligt. Vi tar 2 tittarfrågor till här, sen tror jag att vi har tagit de som finns. Det gäller aktien. Har ni några tankar på att notera aktien på andra marknader eller att flytta den från First North och byta lista? Inte just idag, nej. Ingenting jag kan säga. Men Ulf, när du svarar på den här 80%, du har ju 80% av de 40% där vår gen funkar. Det är också ett annat svar på, det går ju fortare än om man ska ha båda generna med. Nej, absolut. USA, där den politiska situationen är speciell, eller vad man ska säga, påverkar den här utförda marknadsanalysen på något sätt? Ja, jag skulle säga att jag ska svara på det här sättet. Ingen vet ju egentligen var allt kommer att landa nu i USA. Jag tror det kommer att fortsättningsvis vara den största och viktigaste marknaden för läkemedel oberoende. Sen pågår det ju mycket på FDA också, och det kan jag ju säga att du har ju hört och varit faktiskt i diskussioner med experter som säger att om någonting så sitter vi ju på en läkemedelskandidat som bör vara mycket väl förankrad med hur FDA ser på läkemedel. Vi har en otroligt fördelaktig säkerhetsprofil, vilket är jätteviktigt. Nu har vi ju en ny divisionschef på det här CBER, som är den divisionen som vaccindivisionen kan vi säga, som ju helt nyligen också har varit kritiserat liksom cell- och genterapier till exempel och icke placebokontrollerade studier. Man vill absolut inte godkänna någonting som inte har en god säkerhet. Givet den perspektivet så ligger vi ju bra till, för vi har ju gjort 16 placebokontrollerade kliniska studier med en extremt fördelaktig säkerhetsprofil. Och vi har haft viktiga diskussioner med FDA nu, så att ur ett sådant perspektiv så ligger vi bra till, men var allt landar vet vi ju inte idag, men förhållandevis. Och den sista tittarfrågan nu, kommer ni ha resurser och tid till att driva insulin-antigenprogrammet parallellt med en tänkt kommersialisering av diamyd, om det blir då ett positivt resultat? Eller finns det planer på att sälja av delar av verksamheten? Jag skulle säga att nu handlar det ju om parallellt när man påbörjar en marknadsansökan och förbereder då. Det betyder ju i princip, då har vi ju sett goda resultat i fast 3-avläsningen. Och då potentiellt sett har vi ju en partner on board eller tagit in större investerare som ger oss möjlighet att gå hela vägen till marknad. Med de resurserna kommer bolaget se helt annorlunda ut, vilket kommer att ge oss möjligheter att avancera insulinprogrammet parallellt med allt annat. Att sälja bort det tror jag inte på, om man inte då skulle vilja sälja hela bolaget, liksom, att det skulle bli något sånt. Annars är det ett stort värde liksom, att sitta kvar på en plattform som vi kan vidareutveckla och ge oss möjligheter för ytterligare licensaffärer till exempel. Vi drar över ett par minuter här för det kommer in bra frågor, så vi fortsätter lite raskt här. Är målet att ha en partner på plats före fas 3-avläsningen i mars 2026 för att snabbt kunna avancera med en BLA-ansökan direkt efter eventuellt positivt resultat? Går det att svara kort på det? Ja, det går. Alltså, vi såklart, som Anders var inne på, rätt partner och till rätt villkor är vi ju såklart beredda att göra det innan fast 3-resultaten. Men samtidigt så är det viktigaste för oss ju nu att göra avläsningen. Vi vet ju att det är många bolag såklart som vill, de förstår ju också med starka fast 3-resultat i grunden är det ett helt annat läge. Då kommer det såklart att bli ett helt annat läge för dem också att förhandla med oss än om de gör någonting innan. Så det beror mycket på den andra partnerns strategi och riskvillighet egentligen ser ut.
Ja. Och den absolut sista frågan är, kan ni kort förklara varför den utvecklades i samma kurs där nya investerare kunde gå in med ett lyckat facit till skillnader från tidigare deltagare? Går det att svara på det kort? Ska jag svara? Ja, visst. Ja, alltså de pengarna var ju på väg in, och i och med att man kan använda pengarna till att kanske öppna insulinspåret och få extra pengar i framtida diskussioner med partners, så är de pengarna mycket värda. Så att det var välbehövda pengar det också. Tack. Jag hoppas att vi fick med i alla fall de allra flesta frågor där. Tack för många och väldigt bra frågor. Är det någon som kände att man inte fick svar på sin fråga, då är mitt tips, skriv in er fråga på Diamyd Medicals LinkedIn-profil, så blir det säkert svar där inom kort. Vi avslutar med en sammanfattande fråga till er båda här. Vad är ert budskap till marknaden när det gäller Diamyd Medicals framtidsutsikter och värdeskapade potential? Vad vill du skicka med investerare? Eller Ulf, vill du börja? Ja, men jag kan ju som sagt säga, det är ju, om vi bara går tillbaka till milstolparna, det är mindre än 1 år till en fas 3-avläsning. Det är stort. De flesta bolagen kommer aldrig så här långt i utvecklingen, och att vi är enda bolaget i hela världen i fas 3-utveckling för tillfället med en mycket intressant läkemedelskandidat. Liksom det i sig liksom bör tala för sig själv. Så vi gör vårt bästa, och vi är extremt tacksamma till våra aktieägare för det mandat vi nu har fått. Liksom. Så det Ja, jag håller med. Finns det något att tillägga? Jag skulle i så fall tillägga att vi vill ju att det ska gå bra för dem, så bra som möjligt för dem som har diabetes. Plus att det är ju fantastiskt att både aktieägare och organisationen kan, och du Ulf och vi alla, att vi kan liksom jobba tillsammans och hjälpas åt. Vi får ju mycket råd av aktieägare och det är ständiga diskussioner på gång, så att det är liksom någon sammanhållning mellan aktieägare och organisation som är ganska fantastisk. Det fick bli sista orden. Tack så mycket till Ulf Hannelius, VD för Diamyd Medical. Tack till Anders Essen Möller, grundare och styrelseordförande. Och stort tack till dig som har tittat. Tack Linda. Tack.